Ja, velkommen til dyster i Sarsbergerien og Ragøtto. Dysteren er mittel Vutsching og NSOI. Så vi takker utelige fyrst, Lige NSOI. Og i mal Svimmerek vi Hansen. Så det Jan Martin Morsensen, nummer 24, Betuel Hansen. Nummer 14, Nikolaj Kølerst. 4, Jens Johansen. Nummer 20, Clement Andrason Olsen. Nummer 11, Otne Fritz Berg. Nummer 13, Paul Johannes Justinsen. Nummer 3, Monrad Holm Jakobsen. Nummer 2, Per Langkort. Og nummer 12, Einar Trøndarjek. Av bunchen det Karsten Hansen, Jan Benjaminsen, Andre Benjaminsen, Jakob Andreas Gorpo og Peter Knudsen. Leier av bunchen til Anders Gerber og Jonen Nolso Johansen. Så takk av vi til Høymalie, Utsing. Nummer 1, Malen, Gesa Tori. Nummer 2, Andreas Lava Olsen. Nummer 3, Hannes Jakobsen. Nummer 4, Atli Gregersen. Nummer 20, Sølve Vatnamer. Nummer 11, Hans Paulus Samuelsen. Nummer 13, Erling Jakobsen. Nummer 16, Hans-Jørgen Djurus. Nummer 19, Søren Angel. Nummer 21, Gerst Hansen. Og nummer 24, Gunnar Vatnamer. Av bansjene Samuel Jakob Johansen, Jan Krosla Poulsen, Hegen Hansen, Jakob Vatnamer Olsen, Bara Reynaldsen. Venjar Samuel Erik Kense og hjelpevenjar Magne Jansgård. Ja, hvem her har vi Helga L. Petersen? Helge, hva for disk kunne du vant oss her i dag? Ja, vi kunne vant oss en disk med en tvei liv som ikke atlas annet enn at vinna. Det ligger nummer 2. Vi har tritt oss her i Europa Cup plus neste år. Og her var så bare 8 affære etter til den lytte chansen som jeg fengt av KAI. KAI fyrer sti undan og har nekket best kors til håndene og kan nesten ordne det selv hvor vi har vinn i det. Men snarare då klaxvut mot 60 för som är väl görligt så är Talia som vinner här där vi så det enda stället är inte kunna bruka det är Janlo och det är inte bench för tapp att det är stora katastrofen vi inte släpp i Europa hon är Bjärka så jag förstår till mig att det stället är sånt där lace på att de som man säger och fär efter säkert någon och gör det här på en vägen och det är kamper om det är några allra bästa fotbollsspelarna för ju nere av Vettlund här där och kvar vinner är det Åtni mot Sölva ett lära Atle klarar han att dem upp för Clement och så vidare. Så det är näkva kampar i kampen och stora spänningar runt om. Och så tack om det här mentala styrsna. Då tappade du där Wichinger hemma vettel mot KS högnast. Kan det ha överskad här idag? Ja, på ett längre sövna så har Wichinger den mentala styrsna mot den som en så icke över övått. Wichinger har vunnit näkva distrar, ja. Men det bröjt det högnast när vi vände 2-0 i Hollage till 4-2 i Ronavik för några man så gärna. Så det är en annan pappers längt efter tog innan man hickar, men det är två robust manskap som har klarat sig öjla väl. Det är nog nummer 8-2, 18 av sommarstegen halvt i stion. Så det är två liv som inte vill ha rist för att vi åtta vågar. Men två liv som har avgjort färre efter att vinna det. Och är då nog så väl manna i det. Och näkare som manglar. Kanske är det mer område till att höjande människa av Wujinger som manglar. Här finner Kjeri och Filip Georgievic fick sig ut fjärde gulagårst vi alla sjukna i mödre med KS vänast där. Och så vi och två män som har justa under mödren så ofta. Men så nu må vi sucha kvart där. Så, men det är gott då. Wichinger, det ringt att tippa an en av Wichinger en smäll favorit. Ja, och en av så i manglar han högra batchen danskaren Tobias Wittus aldrig nöjde. Ja, Tobias Wittus aldrig han fick en liten ske och här är så Monrad Holm Jakobsen som har spalt som har varit fast under tar under Sweden det som står för morgonen kommer han bara in så tappar jag inte det inte större vis men hans ner under den andra högra batchen hur vi gör det där men det här må man råkna vid då är kappen kommer så länge som händer kappen kommer nu så är manglar två och trutsar det här må vi klara. Ja. Det var så like i en minutt og ja, det er så som renner bitch up. Vi ser jo alle rutinene her av watching alene. Ja ja, her er det særlig hvis du søker etter midt av byen, så vant jeg hvis du tek der. Så tek det best å ta ut når du gjør til noen UEFA-regi, så er det her to sentrale medvandler her, andre skjer til du hinner ofte, så det er ikke hvem de har møtt, men tar det og unger ut och tar ha kroppar som inte äldre så kött som det grejer och är väl fyra, alltså kroppsliga jag har inte tittat på här och så vidare, så tar kunde halta, men det är också män som blev trötter att han har spalt en längre kappig och nekva distor och har spalt större pasta och distor senast nu jag tar sig när vi såg den att han har en dist tar spalt i havn och mått på 60 och åldersöka distor hade det där och tar sig igen att han fjärde att jag kommer så kropande ur sjönkene så det är att det är ärliga män som arbetar i ölhärsk men det täcker oss en fasta poäng så gammal kropp det känner jag alltid. Så du klarar inte att spela två distan i vikna? Nej, jag tar klara att spela akkurat en distan i vikna och så inte att träna för en ekonomi. Ja, så är det Wichinger som har vår malspärsk. Stövan är
0-0 och det spalt i 2 för en halv minut. Helt vi såg att det här är ett låt, kan det spela in? Är det? Vänta inte, allt är så. Det är fullt förbått som vi har till Arstöjna. Det är ett litet låt och det är syndraligt, inte vått, men syndraligt. Det är bara fer du spelar och fer du i bulten. Så det är lignende ströja så syndra vi har fått kontroll av bulten än till vi kvar. Det är kibbe jag spelar, men ändå är det inte bra. Tror inte mot färgner, så det är mot vi bor efter, men men det var inte att den så gärna är bänkna för nummer 2 Andreas Lavolsen som är främst han skorar näck mål mot den så och så är Clem Dolsen av till som fjärde godskäck upp på 4 år så tackar väl Löv så chock mål till. Ja. Ja, han ser kan han där komma av efter åter frispark till Wuching. Det är Salve som ska ta sig där då. Ja, bara syns ju väl under fältet. Ja, Malmar loftar tryggt. Som räcker hans spelbult kött ut till Naffredsberg. Helt ju särskilt långt nu att uppläggen tjänar så i er till. Han säger att det är bara kors och folk under kassan. Är de bara värre nu? Det kanske ringt att säga att det bara spelar förra mutter, men särskilt en tendens? Ja, det är bara linjen så gjort bara. Följer det hela an och vuxingar ska lyckas om. Lina Lucas så själv hon. Det lukar det. Det fast det. Ja. Vad tycker du hur Gunnar Vattnamar in i den som hur väl när vi är inne och hur börjar vi kvar? Men nu tar ju så Filip Manklar så är det han som kommer in. Annars är det Lee som känner sig själv han heter Lina som har spalt så det skulle bara lucka fulla sig fram men till inte tydligt att den ser om att Anna Lee har sett hit under pressen till jag hoppas att det för att Lucas har sin drop som tog in för. Ja. Någon kan han ju bruka den här som helst. Ja, en gastlende så i. Måndag at Holm Jakersens tekst er i. Søren kommer i midtelen. Ja, spiller atter i verden av. Jens har vi balt noen. Gleiner. Ja, Røyner finner åttene. Det er lukkast. Skylder i Bæt og Atla. Ja, åttene spark, lende så i. Wuchinger tar skulle bli stäckt på debatt där Helge. Ja, hans spellinje har en robusta spelare, men Selja Wuchinger tar ha öliga tojande spelare och tar nu har sett ut långt signalerar i utskiftning, vad inte är. Nej, men han var klanna. Men tar öliga robusta spelare på så på Johannes känner så att det grejer sen och faktiskt att det jobbar Wuchinger. Så en anka ska lyssna med så ändan. Bästa spelaren i luften i förrunda så 15 år. Ja, bara så kommer det helt. Här var det Klammet svar Hagstor, Köhlers innan står i fältet. Så kan Wuchinger färg och all upp. Gerst vill lite andra, han kommer av fötter efter. Så har han fått gått. Er spelare från det hit upp, är det akkurat? Det sa Hans Jörgen, han fick akkurat. Approos för Janne, är det? Ja, det sa vi sådana ut av Atle Gregersen, tja, Wuchinger signalerar ut till det bunchen här och det hjälper dem att också vara avfatt, men det ser inte ut att Hans Jörgen är för en hel trupplagare här, det såg jag till, men det måste jag, det kan vara annat. Att det är Selin som inte har bänkar som är så tränare som tar som är inne, att det var annat att det är alltid ödelförande, han tog ju med Arne därför att röra på sig av bunchen. Ja, han så imponerar sig fram. Mycket lite till glammet, så kan Wuchinger gå upp. Och Jon Krossla borde han inte börja in i det han som Bay Finnor och Filip är ute. Det ska man tro och men Krossla har haft en sin sälja så över sen kom till gött och börja i tolja väl har det om man för ny uppstart någon alltså han kan få börja i väl så för en vanlig arbetsplatsen som gör att han sätter sig sin drafter och hur så har trubbel till att komma in i rytmen. Och just spelare som är bruk för att spela, bruk för att vara i vi gång att det nu och vi har så haft ett trouble där men det kom in och haft några goda reaktioner och han såg ju att oj vad vettigt där men jo ta i 2 offensiva mankla och man ska gå och börja då sen ta börja man skulle ha jet så själv. Ja, först bara länder så och det är åttonde som player tax här tror jag. Det var inte man skulle det var här från skulle man täppa men gissa oh han missar bollen här. Jag får så rotta. Ja, men så gärna kanske börja bättre. Ja, det är Moira Hasman att ske och det är vanta mycket men här var det ser ut av vintern, det är en motor här och sparsch inte färdigt. Det är färdigt som det annars är finns inte, men
Gesa väl så bara apparera och Sergio från inte för målet men det är ju inte vanda mycket vis returen kem till en fucking där kommer så chans för. Hej, jag spelar Sergio en halv mot och står han framvis 0-0. Vilken går du inkast? Det är Gash som kastar men kanske med trubblagare, jag vet inte om det är Sören som är trubblagare här. Allt detta var bara slä i anledning också. Ja. Player man typ bättre just där så här. Kan han lagt några tackas det inte upp att tacka på igen. Ja. Ja, först finner han Jörgen och ut och salva. Nikolaj kommer i mittlen, Bethuel. Finner åttna. Nu rönnar sig ta fjärra, stäcker upp till Nikolaj. Oh. Ja, nu så är missvaltna av mig i vattlet. Jag får inte ordentligt spela Akaira, helt enkelt. Bäst omgången, man säger. Nu ska man kanske inte förlanga för en äck på den vägen, men det är trots allt, det är röjna att få bara nyer och få igång till igen, men det är... Det är inte att det är helt ett pool av de alla omstöver och så det är sånt där man låter sig rätt efter flowen om och men nu kommer man att vänta med det bara en varje annat land så ju och nu var så det var inte watching som är vänta med sig under vinden. Ja. Det smalt och i små touch minuter. Så han är framvis 0-0 till Salve som täcker av Tebasen. Bara kommer väl det fältet. Perak, här är det. Som räcker som här. Helt upp allt nu. Ja, vi skiljer, som skiljer Lennon så står han 8-0 till TP. Vi möter... Det ser ut att TP till Malmö möter UF. Möter UF, ja. Till två liv som har... Ja, faktiskt är det pura liv ju här. Det är ändå nummer 6 och 21 nästan lugga mycket om det är vinnet eller täpa allt som räcker. Så det är, men det är gott att sucha att det är lugga av det. En fotbollssättare som män röjna täcka. Tack i allvaro. Mera spännande ändå när det är framvis 0-0 i Klagsvik här vid 60 då ser det ut att det har haft ett. Man stod där av stundsna. Så det här gav oss den där rysningen här runt om och ner. Men det här rysningen har lagt sig. Ja. Bara snart över när Jens såg Jens. Bara snart över Per. Manrad. Finne Clement. Bethuel. Per Andersson kan vara stöv. Ja. Oj. Här snar för längt på. Var det vinteren? Eller var det nevlojen? Ja, jag vet inte. Det var som att alla fyra höjliga gott. Och Bethuel bojar inte öppningen ner. För han såg jökt någon. Och på det handen släpper att vända rätt mot rattlar. Men... Man ska nog klara det ut för sig heller och pröva att stoppa på i gilla för ett ordentligt och så blir det så halv förkullad näka. Ja, så tjöt jag så här vi skått och så kan man inte se näka men man är nästan inte igång att attla sig på mål. Det ser inte ut lätt att det är sällan näka planer att han får ett skott av sådant länder. Men det finns ingen plats här ännu så? Ja, det verkar som att Amin här, Bethel Hansel och Nikla Kullers tar det liksom, finns ju ett förhållande att spela med sig att köra tolja väl nu och börja vi och... Och nu kommer Sölvesen sin långa rätt att hjälpa Sören och Hans Jörgen så snett att han fyller sin dropp här. Och till Leachlinch har vi inte träffat nummer 20 och Salva Vattnämmer som är nog en av Time and Dream och spelaren i färgen som appellerar till att vara färga bästa spelare i år. Jag vet inte. Ja, så missar han så i balten. Är det... Andreas, Lava över balten in i fält nu. Skjuter! Så är det, ja. Men så missar balten här. Så Jack att det är Sölve som pressar av oss. Och er arkitekten att för den där Sean han spelar samman så att han kan göra det finurligt och ingenjör som är stött det så typ men energin som själv kommer vi är framme ur han röstar vi i du för att det är som så en så event och i Ronaldo tar var han pura men närmast öna roande i för håller ju att vara 2-0 så får han det ut och så tar vi inte bara till men tar kollapsar i vilket grupp bara pura så
Hvis jeg skulle gjøre en shortlist i tror jeg spiller til Lars Slager, så er alt sånn ikke det vi måske hadde vaknet over i Røyna Tøndrum. Og kanskje en annen her, er Odne Fritzberg? Ja, det er jeg som gjør, og så er jeg nok kanskje en kajere, og jeg tror annet bare hvor er det om man stender seg best, og så lyssna hvor det er. Ja. Her har vi menn som har løpt om vi er allmyndelige. Ja, det spalt vi små 13 minutter, støvann framveis 0-0, med middelen NSOI og Wiching. Ja, Per av oss nå. Finne klamen. Kjem Wichinger i middelen, salve. Jag valde för Hatla upp mot dig. Var det Gunnar Vattnamar som var här ute? Gunnar Vattnamar är den främre och högre så. Jag kärs är högre backer och så är Gunnar till högre och långt framme. Och här har vi spalt i något så imensk plås. Det som jag vill säga, han är löjt efter. Han är inte bara pastor, jag vet inte att han är kallt. Men här har vi inne och här har vi imensk plås. Här har vi nekva gåvar kvaliteter. Orskar väl och arbetar harskt. Det är nog så gåvar till det mesta. Ja, så är det landstist det förra spaltet ta var en watchinger bar av bachelorn här det sagt nu John och ner gott då ja till och med just det att watchinger har framvis att det är gott liv men det är inte det just det att bar Hansen är i min box näkt den bästa höger backen i förrjon ta till alla vi behöver som är för en karaktär spel för ju nu allt annat så till och med just det och tar av ju oss nu väl till vi nog snick utskiftning att du bättre stämt och klarar väl att Han hällde lige kvarande, kjort om Harald Hansson var här för 2017 år sedan och var ja, så redan äkta bästa spelaren i följande till Arre och så missar man han och lyckas föda man sig här så tar jag fattig rätt ändå nu. Men bara är hej är styrst ett kvart lige följande och inte minst Witching och Haltning. Ja, Bastien kommer väl in i fältet, är Atle som är högstor. Ja, inkastlen och så i. Helt uppe och halvande tja, Witching. Det nok Monrad som tekst her at du. Ja, Marsten. Ja, du så den som er i middelen. B2L. Finner Nikolai. Spiller at det til Jens. Långre attor till Per. Ja, som skiljer den och så är det 8-0 till Kaui i Klaxvik. Här blir öliga fria lite här i Sarsbygdjöri. Ja, och nu vi snackar om hur ska vara bästa lagare i följande här. Så är det just när Jons Bjartalli har skorat så. Jag vet inte om han har hört av dem, men jag skulle nästan vilja säga att det är spurning för enda bättre handla på åt. Det här finner han sig upp vart i 20. Nej. Så han har haft en trio som kommer på följande. Ja, just nu. En öliga god lagare i Vi har haft en liten down-period som är naturligt för alla spelare, men speciellt för unga, men det har varit öjlig avgörande för det offensiva jag har gjort. Här är det spelare som har varit avgörande, men det kommer att hålla fram målmannen och hålla fram, så det är inte att täcka. Och inte minst den drottna för det, och dirigerar, så det är inte att täcka näka på dem. Men vinner det, så ska det vara den första inskjö kaj, lockar vi till första gottlen och sägerna. Ja. Så ska det avgöras till Göt och för och Tali som vinner, vi ska vara vinnare, vi är han som förra stäv vi Örn Plasson som det är nu är från för efter en triumf för efter att han har ända ner den. Det är den extra bänd då, men his Berlin har på 62 efter så tackar han statvakt här på dyster, men Troisen dyster som his Berlin har som det är till grötter är och favoriter att vinna, så ja, vinner Anna Lee här där och för Troisen från om så hur det finns ju en det finns ju minst två pass långt. Ja. Jag menar det är Berlin här och jag täller ju så jävn och jag hade det är tjej stiv framför på 60 då. Så tar vi medaljer till Hes Berlin. Ja, det var inte. På 60 det hörs nu hur öda tro på det sträckte till ända så snart har på gott kan fänga på 60 då. Har vi inte så länge att ta för Malersök och är 60 att ta för ju. Vi har vinnat så innan så 60 så kan ju gott ta på det här Klaxvik tar han så jätte tror jag wishing getter och så har det varit för lite. Så det här är en av spänningarna. Helt det där. Ja, men det är en av de spänningarna som är efter det. Kan kvärt haunali för Europa Cup-plats. Det är Klaxvigen och Östrogen för vid den första trimon. Och så för haunen och kastar vi in. Ja.
Ta mod under dem. Ja. Ja. Så innkast til Vucic. Lagt opp i holden til henne så i. Spalte små 8 minutter. Og støvann er framvist nå. Spalte ikke vel inn i feltet. Her som er ekve som er hakstor. Ja, på 60 er hun nok jauna nå. Helt ikke være en 60 var som kommer i pøllina i vår beste løkere. Det er 8 klagsvik. Nå har vi så det går. Miller, og takk for det til dere som gjør det her mulig, og så man ser alt det der. Først ser man at folk rundt om og ned, at Egnabrei og Bolton er til brøyta, så får man akanna, og så ser man bare den veien at det ser ut som at Sebastian Pinkel er Jan og men han slipper ikke om i lista, men han er veldig dårlig, som jeg sier, men han er ikke av nivå av hina, tror jeg. Helt til nå, du spalte flere sånne holdt tøtninger med gladister, legger det mest til, legger det mest til at støvende er av stedet, og hører at Jag har alltid att Askar någon. Jag minns att man plattar alltid att säga till att när man är inte ansvarig, man hör ju inte som folk säger och lägger mest nära som helst, men jag hade en e-pelle för att inte säga det alltid att vi kvart tajta vär öjda tojande så lurde man åt om och fick hej ganska akkurst fixpunkt som man kunde tidja efter att onkra är ganska onkra man har ju avtalat vid onkra när man uppför sig på en sälja makt att visst det här att det hände så ofta när visste jag att Jack Fears är runt omkring visst jag är bruk för den här studien och jag hade inte Det är Big Fish. Ja. Ja, så Hans Paule som men fast här flyr och kan ju fast en position med alla fyra. Oh, här var det när vi att. Ja. Han oss färre var ju skrejande bollen in. Gott all of Joe Wiggin Jerry vi minns tror här där. Här där ända vi att ofta när det vänster backen för Jack dem hissen eller vänster backen för höll in och när vi får antar Hans Paule så kör han in till Lanos. Och här går det väl. Det annars blir mer gott än jag så gott och i termen out on the end of them men Men ikke noe ordentlig feil chanser. Nei. Men atle at det vi at hva tar vi det av? Jeg gir det her, hvis det er noe for at jeg vet at hvis noe på 6 kommer fra om Klagsvik, så får jeg smønner det, jeg vet. Det er alltid å pelle hvis det skjer noe annet til oss. Men det er alt sikkert at det er for at du ikke sier. Nei. Ikke for noe man tog jo her. Ja. En så bygger opp her ved Baltenom. Gliens. Finner Einar. Ja, vi har lenger balte fra Per. Han atle var opp til Klamet, men her skal være atle. Så jeg tar balte nå. Tumras Jørgen i middelen. Gerst. Ja, støvann er 2-0 til Skala i måte Bjottrush. Bjottrush tar langsam meldt ut at nu er livet. Ja, det var nok tullig at det var kjelt ut. Tar færre nok av blivet, ja. Det er halvt døgn av livet. Jeg vet hvor det er nødgjert vi som fyrer spiller et halvt år åttan av vinner. Og det er simpelthen bare ikke godt nok. Så tar færre man. Tar færre man en ved. Ja. Hannes. Lassa belten fram. Finna selv hver gym Per. Mittlen. Bett alla bulten om. Ja, 800 finner Clement. Først det. Han er vel Erling går i hølen om. Nei, han får ikke snutt Erling. Godt veldig spill, Erling. Ja. Han til Andreas Lav, han er ohonallig av kjøter. Jens. Ja, han kommer inn i feltet. Finner Sølva. For det var Monrad som kom ned her. Ja, snar ikke å spille vi. Jeg laver meg av den. Ja, nå skal Jens ha guldkors, hvis det er rett hvis vi til å være det. Det er ferdig, sikkert. Jeg laver det. Nå. Per? Var det Per som var der ute, og så sa jeg for kjæst, men... Jeg helst det var Jens som var der. Ja, til mulig at det var skrift. Men i øyeblikket han som var ute vid duellene vi Andreas, og han kører han flott og kjøkket middelbøyen her, og enn så gjør han røyner og taler igjen. Andreas slipper så laser, og purer rett av dømeren. Att lätta spela gänga, men tar jag så chansen väl livor och det är inte spårsnackar på sjur. Eller om det är så är spårsnackar på sjur så ska man lätta till stöden att göra guldkors. Ja, och välkommen ner av Monrad. Så ändå för gott av Lars Müller som... Så visar sig att här var en myndelägga till han dömer. Och just en myndelspelare som ger att det är inte... Det är... Ja, man lustar på ett Lars, så snart vi ska. Det ger man sig rätt till dömer, men ja, det verkar som att han är fättare för att fotbollsspelare på en mata som hinner dömer inte. Ja, tror jag att han vill sätta döma en tulligandist. Ja, jag vet inte hur man kvar man kör i kvann, men det är rätt öjligt. Först är det ju väl det fäste. Atle, förstå. Nej.
han är väldigt aktiv och han har spelat själv och han är väldigt så här är säkert väl onkel är sen tror tromost vändning där bitte mer brin och han ska lägga till honom näka för men det har viskas som att han lätte passa lite gänga ut för till mutte från mank. Ja. Mats Pasklen är så som är kvar. Har spalt i 23 minuter och stövan är framvägs 0-0. Ja, det är väl en stövare som Kaja kan bruka till mest. Vi står för att lycka gott urslut i Klaxvik som heter för Göte. Och så är stadig förra steg månader, visst det är helt dörr. Nu kan det inte annan hända, men visst det är helt dörr så är det här. En ödelig god stövare, det här var UF och AB efter Ute Kaja alltså. Och Björn som matchen är färdig i Rojma så det ska vara löj vid störst middag. Det är som smittan är kväck här så. Så det är det störst idé för det här med sexet och så. Så kvar i hela som och framstå och att ädla mig klockan fem med det som tar det för kontroll. Så är kvar i mars där. Det tror man inte själv vart man rör ut och till man tar sig man trött alla sen. Man kan tacka man knappt tappa mot Lien som släcker nästan inte på tid att tappa mot dig. Men tar man rör ut och själv så det är inte väl men att lander en klackshingar för att ha hållt att det är lite. Ja. Mats Barsk till Wuching. Alltså det var väl onkel chanser så alltså för hur är det bättre lä? Ja, jag hade tagit ordet chansen där. Det är chansen som nu kom bland annat att ta i Andreas Lava kommer jag kunna in fyra till Salva. Det är ju en väldigt god chans att vi kan komma att landa igen och ta i hand Hans Jakobsen var fair för en chans på inte Arren. Så nu är det liksom färdigt inte morgon till att det var Tjinkor som skapar stöv när åtta var chansen i det här blir ordentliga stöv. Och hinna ändå, det blir ändå så ju sökt oss inte rätt utan att bli ordentliga vant där mycket så. Jag vet inte hur snäck det är väldigt malchanser här. Jag tror att vi inte är och malmännen här var gissa och som räcker här nästan inte vi nere rätt nästa vi gräs. Nej. Hans Paule, som är månad, kast till Wuching, tar tackar kött. Sören, ja, han får en pomman, vet väl, men Sölveberg kör vi på det här. Det är som Räckle som ska tacka sig av Malsparsen. Är det Jan Marsten som är hackstor? Är det bara Blyer? Är det Hannos? Det är hans Paula. Ja, först hamtar Norrla och inkastar henne så i. Jag har inte kört den till klammet. Ja, så kan vi tjunga upp här i all upp. En skilling här. Ja, Wuching vill vara via attledging. Sölve vill ha det ska vara är det indirekt av frysbark vi kallar det. Ja, det är för det halta utlång. Det är tyret från det samma. Det betyder samma. Man slår sig utan på den som alla visst är. Vi stappar utfattle. Det ska vara en ordentlig till attledging till mannen. Och det var hatt inte. Det var en tackling attleder som före bulten utan rättningen. Men det ska alltså vara en det ska köra en domare med om det är ett spark till mannen. Det ska vara ett väldigt spark som ändå är till mannen. Det är det är en av de nekometikerna som stackars dömaren skulle göra och vi minnast inte att han gör det här rätt om alla ut. Men vi ska göra att det är att just tänka ska efter om alla ut så minnast vi det här väl. Så det är röjliga. Jag hoppar om gärstot att gå om kursen för att dömaren. Det tar vi inte gå in. Oj. Månrat. Vad snom? Ja, vad ska vi för det? Nej. Och adressa och att rum och på om alla. Tja, vad ska vi ja, det er så skjult like jeg hever skånt at få tidsjett her Malsbergsje. Kjempeballen, denne halven her, hver høkstor, hver Einar. Einar fyrstra bæst nå. Mals Paule, Paljanos. Nå lukker vi av klamen for seg. Men jeg ligger som en skutje av klamen og er en øyelig stinder. Og en spiller i fergen som ofte han er. Jag ska inte finna att det är inte finna att han krediter som han har uppe på våre. Vi är omkring landslig här fyra och ett land för några år sedan. Och spelade bara vinsterbackar och så. Öj, det går sedan kommer det mycket värre när vi är. Rönnen är upp och... Tjautor. Tjautor och sen har vi attlat och det är gott makrar på här.
att det är ingen nivåstyr kvar. Är styr med den här och kvar dirigerar till Atle, men det här är fall och färgen där. Så att jag syns det var namnet, tar jag så Atle kommer sin ytla fyra som är en av bästa värdespelarna i följande. Men det är nivåstyr när avmarskningar, hvis det ska rennas, så är det inte så kjolta nät att Erling kommer skrejande. Lugga som Sonny Ragnar gör landslinjen och rodar upp. Så landslinjen och vitsingar är öjliga avhängiga att ha Atle i värgen där. Och Atle är öjliga avhängiga av att gå av mannen synas. Ja, så är det åttan av Bastlon. Drevor. Ja, blev vi. Som det sa Bastlon, det såren som kommer i mittlen. Så kan Wichinger färja all upp till Sölde Vattnamar. Det har spalt i 28 minuter i Sarsbygjärn. Stövan är framvis 0-0 mittlen Wichinger och NSU. Hans Paule. Och Gerst som kommer här. Finner Sölva. Och sen väl när fältet kvar Hackstor. Andreas. Åh, så är 1-0 till Wocheng. 1-0 till Wocheng och tar Andreas Lava som skorar i helgen. Ja, väldigt gott all upp alla vägen. Jagen Hagrid så en god boll till Gers som fär han höllt ut i hjörnen och fär så lagt ner fyra och här han kommer akkurat passa lite upp om. Eller så i varje spelaren som helt var Per Langgaard och Nyra. Ni till Andreas Lava Olsen som är bara 4-5 meter från Malden och skallar och som räcker färs och parera men färg kylde ballen ut. Och Arne det är ju det bara 20 sekunder Arne att han såg ju den färdiga stöv och Otten Fredsberg är där finna klämmen. Men så kontrar det kött in i mig så det är inte men det är point för distan att kommer mål nu så läs när att nu börjar det dysta på bäi hända distan och är det som är sin långa norra. Nej, vad ska vi vänta? Nej, för nu Klaxvik. Som ger att nu får jag bäna så ger extra mål och som hundes för Kai extra mål här norr så det är väl inte så ont alldeles som Hegel Sögböckerna att det var akkurat Andreas Lavolsen som fick detta mål. Gott mål. Väldigt gott mål och just nu väl just av Ödla Vuchikalin. Det första, Hans Jörgen som vinner balten och krutsch vid 8-8 chansen i affären och följde det så upp via balten ändrar ut till Gerst som så har ett perfekt inlägg som ja, inte mål och lagt, men detta var för Andreas Lavolsen var detta faktiskt inte så troligt mål att avgöra. Nej, vad ska han så göra nu? Nej, men det är alltid att NSU är bara en makt att spela fotboll på att det är röjna att få bara nyer och spela sig fram till Liglast över Sjöldjöken och Fredsberg att få han sätta den i scenen som man värdbar inte har en vuxingamål så till för det första så är det att hans äkterhet inte lyckas som löper löpsk nu och ta kommer andra mål till att NSU skårar oftast mål i det stund så ändå är det inte för dessa men nu ligger det till Vuxing och Törlicja och Boja Sinter och Tätas och Häva Andreas Lava främst och Sölva som kan komma stolen och Hans Paula som kan finna dörr så är det Lydus och Bentro helst för en dörr. Ja. Ja, det är sådana som ska jaxa nu. Inkast länder så i. Det är Monrad som täcks här av tur. Ja, han finner bättre väl. Kjempel Johannes Fistra, ja. Kleiner. Jag tar sig ut så gärna tör öliga löjtande efter berg och åttna och klämmet. Det är ganska här det ska komma fram. Det är oftast här det ska komma fram. Jag antar att det är nog det här. Borsar ur bästa makrarper i färgen. Och lägger upp och skorar på. Det är nästan inte vilt, men det är stärkt mönster vad det är och vi möter det och Wichinger hällde där. Hällde den så i från hjärtan och det häver, en så i bergen för så vet östen just nog så väl i hin, alltså Wichinger alla, men det var lycka. Gest och Andreas Lava som ena förna kombinerar oss till en chans och det är som månen inte gör. Ja, så gör jag Abbas nu. Åttne. Ja, nu är så 2-8 i Klaxvik, Helge. Kaj och skor attor. Det är på avstånd här, men det här. Jag skulle trycka av milden så är det 2-1 till Jens Bjärsald i henne har sagt. Ja. Som är för vi att Amala FM-stäpp blått. Ja. Myrska blått. Myrska blått, ja. Så är det åttna av Bestnum. Einar. Jens. P.
Per rönnur að finna Clement. Kosti charge og watching on the midland to Soren. Soren finnur a look at it. Sölvi kom du. Janna Bastner. Ja, spaltu 3 og 3 og notter her og Sarpsborg her stovan 8-0 til heimaliga. Watching to score at 8-2 notter her og Tevar Andreas Lava som skalla i bulten inn fra. Ja, stopp point framan för Malmö. Skalla in. Och så är ju alltid haft oss latte gött och nu är det stod bättre till sig hacktölna men det ser helt ett lut och tog. Ja ja, det är vant just det för man så bara kanske eller något snack liksom hur det tror det gött och här är det är då typiskt gå fotboll liksom som bäj nu vilken går för det inne ger vi väl här och det var riktigt att de flesta kom här men ja så att du så att någon här där vi bedrövde att China så vi vilken ju det är ju här ute för att känna till tjänar om kokos ja, kusse stilte det beginje. Men det så sagt då inne hade varit tätt nog med att annars vi närskast vilket inte har så pur och mult ut. Men att nu är så att något lovet gå stina. Är det som är rätt vi är gott. Ja. Nikolai, kunde Clement. Clement chim också länge chim halt att familjerna. Det bättre väl. Ja. Så kan åtne. Då slott av Monrad. Så passar vi till åtna så åter Monrad. Ja, det är själva bästa ni vill här. Det är Hans Jörgen som bläckar sig ni vill här. Inkast Lena Zui. Åttne som texar jag tror. Han finner Pelle Hannes in i fält nu. Ja, skott från Einar. Nej. Målspark til Wuching. Ja, 20 minutter etter å spille forholdet til Gøttom. 8-0 til Wuching etter at Andreas Lava skåret i 8-20 minutter. Ja, Lava er nok så ensamme alle her oppe, Helge. Ja, han er vel, det er nok lengt til det neste her, til en 34 meter etter til Klans Paul och Salva så kommer men tar här har ju utslutet skulle ha va och vi kan klara att skora ensam att lava det är ju 1-0 och det är han som skorar så väl inte norska bröda större på det här. Är det det som Rutschinka för ut nu och röjna bara kontrollera här till? Det här var inte just tar det här var utslutet större bestämt ändå 1-0 så är det nöktig så tar skulle ju utslutet forcera och det här må ena så utgöra för att sätta slunch och stövande som det är nu och det här kan ju öppna i banan ändå. Ja. Nikolaj, hur Bøsten om. Betuel. Nå åttna. Ja, finner Einar. Vel spalte av åttna. Bøsten kommer inn i feltet. Her var det Erling som er hakstor. Nikolai. Ja, Marsten. Til Nikolai. Monrad. Her kommer Spaule. Vinner bøsten av Monrad. Frisberg. Ja, jag har gått all upp först. Vi är vinstro här. Åten finner Clement väl, men efter Einar väl så inte Clement, men här är det efter Erling som är ja, höjlet dominerande i luftrummet inne i så näkna 16 meter och så att nu här hos Nöjkjöter, Hans Paul som spelar sitt hund vid en två ändå så gör det ändå så gör det andra bara för han gör lite att han stämmer inte på dem här. Men känns Paolo för skämmer ut alla i till ja till snäcka tekniker och hästland för grund han är inte akkurat lika avgörande som av är för nu kanske en halvje men stadig är det glömt av till kan man säga genialitet och så mycket så där det kräver att det kan vara det som alltså på ni här rätt eller speciellt för att lov oss kan se som det är bara kul att men han är helt ju långt. Nej. Einar Bassen Bastien Valen Feste, hvor er det her? Atle, Rotta, det er så hotna spark til henne, så vi. Ja, så vi sender Feltje fram. Det er kanskje på en dagbølt der skulle røyne at få ut. Ja, jeg vet ikke hva den beste chansen er, men hans innleggelse kom på et år her. Vi har vært Erling som klirer, og nå Atle tar
Ta skal jo ikke nekt tid at det er godt poeng med fyrst, og så kan det randa mykje, men Erling og Atli og tar ikke nemmer dem. Nei, så det åttende. Finn han. Balten nir helt noen, stakk og leiser her. Her det så vikingur som har rotta til Atli. Ja. Her kom det alt mulig hent her, Balten la leiser her inn i felten. Balten la leiser, og det var nok langt halvdje, det var ikke det visste. Det var orienterer om hver han er. Det är vant vanta mycket där där man väljer att vara ner 5 meter från mål man kör ner. Men det är bättre för det görs lov där att det görs som fan av fest och vad kan expedera igen nu. Men 100 meter bort. Ja. Salve finna gäst. Så då var vanta mycket andra gäst på som kommer väl en fest här. Oj, här är Florida, det är Jens fest så kommer som är kvar. Han är så ut här. Skulle bygga upp. Nikolaj. Det är Per. Jens. Ja, nu är det 2-0 till Tepe i Möder UF. Vi snackar om det, Janne, att det är så bär i linjer och är det färre som har färre kanske. Det är inte vad som är färre som har färre, men det är inte näkt. Jag kan inte näkt flyttas av stiatalen. Jag vet inte om det är färre som har färre nu. Nej, jag vet. Därför att... för jag vet att vi är ganska jolla för det men ja färdig ju för ändå och det är men hade ju purali gjort och det tror på tja är ju sommar i onkel land jag var nere i London så det där det kan komma bra att jag stod prova bjärka som friast men det viskar som att hans linje som sätter ju han tänker på honom 6 och 6 ett lövbott och det är ja jag vet inte om man ordentligt för sätter sig upp till det det tycker jag men det är oftast det från TP upp till UF så nu är det här kanske 5-18 år det men det är inte att bli väldigt spännande på det. Ja. Jag går ner vattnämare av Bastnum. Ja, finns det själva. Men det syns att vi har funnit några spänning på sig akkurat omförande det så är det väl lösning att skala är oftast det framför AB och vinner skala det och AB inte för fullt så är det. Ödla för en tuchast jag bor här och tror det sträcker så är så lejot. Ja, så är lejot. Det är en och sån så att utsätta på innan sen där. Det är det. Ja, på för nio och skala för att det var men så långt som det är matematiskt hopp så är det väl alltid att det landas. Ja, här är det bäst väl som missar bollen. Så får han nog ett kort. Hade man väl passa plus. Det har kostat här. Ja, hade alla domare varit inne dömt vant jag och Lucas var som inte var inne och nu är det två guldkort och Bayer Jordan Mother. Andreas Alava Olsen och Tina nästan matnät. Jag släcker han på att ta igen det ut. Och det rätta leden. Men här kommer han inte för Bui och bäst väl vet att han lyckas väl som att det är fänker kända man matur så stäcker man han på den vägen. Täcker han för Lee? Täcker han för Lee och vet att det här kör gott kors. Det här så är den här ett händer. Ja, 5-0 efter att lägga här av förra hållet igen. 8-0 till Wuching och det här var Andreas Lava som skall i bulten i målet och i 80 minuter var lagt. Bulten kommer nu väl in i fältet till Erling som skjuter han. Hos Pauli i fyrstor. Ja, go around. Det är som en ekve som texar här om Malsparsnån. Pauli Annos, han... Strar. Per. Men han finner åttna. Så frysbars til. Så i. Justin møter Betuel. Nikolaj. Ja, men han finner Monra til ute. Nei, det lukkast ikke. Innkast til Wuching. Det är han som textar av en kastnum. Det är Betuel som är hackstor. Skallar han ut att dör. Mutt. En kast till Wuching. Ja, frusbark till Wuching. Här var helt långt kärra flum. Ja, allt har ser ut lätt. Betuel Hansson är färdigt att tölja upp och såg den här fyra. Man gör det att han... Så är det nämligen fram ur timing och han är trobla vinner möter och hvis man så orätt vore det teka sig en firmon här vid affärer som inte följer duellerna så är det rätt att döma till det. Det ser ut som om att det var akkurat det som hänt som Lars Rösten taxerade till.
Ja, salve. Eller finna. Ja, så kommer så gärna i mitten till er åttne. Sätter fera. Hej, det är Hans Jörgen som kommer i mitten. Ja, så är det kvinnen bara med från Gert Fruisbarsen. Jag försöker säga att åttne kommer öliga längt efter att mottaka bollen. Ja, det verkar som att han är... Han ser det så att han har... Han har löst det problemet där och blev en tydligande faktor till Iran, så fyrt han inte var visningen så vi ska alltså som helst, men det snurr sig nu om att ställa på att hinna kunna sända oss och gömma så ut, men han är väldigt vilja involverad och jag längtar efter att det tar 40 meter till målet som måste man inte 20 och till han var smån. Ja. Ja, nu får han närskast till Hallöksir Götto. Tvarmålsrätter 8-0 till Heimali i Vutsing med att Andreas Lava skorade i 8-20 mot var läktor. Jag vet vad som högst står. Lava som däckar balten väl med Per kommer i mittlen för Lotta finner Palianos. Så heter Palianos Fera. Finner 8-na, 8-na är vi Näggplås. Vi får strå här, nej. Det var Hans Jörgen, väl rotta Hans Jörgen. Här var det stöva, syns du? Väl rotta, men det har gått alla upp till Kjemur ut Lottna och han bojer ett på att han och Kjemur är nervig att men den ljusa blå väljan är arvätsen och är akkurat till halva sekunder framåt i det, men att väl konstruera alla på alla vägen, men det är en konstruktion om du vet som Vutsikar show och klarar att dem och fyra med det. Det var ett av de bättre alla. Ja, tar oss halve. Ja, rönda finna Gunnar, att närmar Lukasa, nej. Balten lätt som räcker färg ut. Så det är malsparsklen. Ja, det är näka vinti och det är vuxigur som hever till här undan. Det som är, man är bojner undan så det är mera tandvägen där. Ja, då har vi följt det här. Andreas, lade av här för strå. Det är Jesus näka vanda med bestå över till att Basler blir liksom drygen tandvägen. Alla dig Basler blir härare och det blir mera press och gärna sparsklen blir färgligare och så vidare så vidare. Övått så är det en sötningarlöker som kan gott för att passa om det är lava bättre vid till att vindren bremsar bulten och center. Han är ju särdöjligt farlig i backrummen, alltså plus i 18-4 vägerna, eller mittelvägerna och malvannen kör en så IS för nu. Att han kan renna efter sötningarlöker, det kan bli en ordentlig hållöker för Andreas. Ja. Så frysparsk till henne så i, och kring andra är vi avnökte vi. Det är väl frysparsk till henne så i. Ja. Vi tar färden för Boi, 45 minuter, så tycker jag att han har lagt att rätt. Ja, så slutar han, ja. 8-0 till Heimali, helt vi skulle kött, Lukas, som tänka stått samman om här. Vutsinger för 8-0, är det förtjänt? Ja, det är också jävla dyster, men Vutsinger har haft bättre chanser, sökt att synta på rätt. Och utan Evgen stod att det är bättre, och har haft till lyttla vinden undan, och det ligger inte till tår, men Det är för vi månader i håller oss med Lens Berlin och det blir avgörande, så det är inte vad glädjas till den. Ja, vi vill ha att ta i sättning och lager för igång. Jag har gått för alldeles. Jag har snackat med John Zorant. Till den nämnmaste han till över Kärsöget i Kåbolte. För att ungen kan hänga till det. Det är fast i att det är. Det är bara tjockt. Det är inte så att alla är fint.
Ja, så vi klar at her vi rom Hallage med den Wuching og Nasui. Stoban 8-0 til Heimali Wuching. Det var etter at Andreas Lava Olsen skal leie ballen inn i 28. minuttet. Hva skulle så til at Jeva ballen opp atter til Heimali Wuching som skulle gjøre det. Helt kan det ha tøtning til at NSU har vært, hva som skulle si, undanvind, men halkon undanvind, kan man si. Ja, det kan ha tøtning på av veier, tror jeg, som vi var inne i forhold til at det gjør vi nekker møløkker i Deibelton, at utnytta vinden, og annars at sjøt det utifra, og det blir vandet mye som annars ikke blir vandet mye, og øvrigt er røysene, som personer distan, eller av spelen, er det lettere at spelen møtvinden, særlig for en klumst Andreas Lav Olsen, som her bøltene så stekker sin til, han kan bruke jag brukar att som firma och så. Så nu måste jag för då bättre jag brukar tär omstående. För sex av fåan klarar skott runt där från Adnan Fredsberg. Så så under så tar vi inte att lära att måste för lugga lättare att halta vi så ju just när Kaiv till Elgin mest Elgin the Malik kanske vi får bara New York play och till Malik till Kaiv är det sort. Men så är det bara så som är Malmö Bjärkar men inte klarar att halta så det kunde vara också lugnt då. Ja, frisparsklänen så. Ja, vi John Wettle. Ja, kvart har vännerna sagt vi såna lögar måste ta hem alla först watching. Backe. Jag tycker vi att han har sagt vitt där om att eller han har för det första väl nöjt vi tar mesta och jag blir därför nu att en så ifrån kommer ett rock runt så där och då på ett något då och vi får chansen där och att vi väl när jag måste till bättre där och vi har vad det som skulle ha van och den så ju vi synd mer forcerande att ta emot att ge och använda det just få inläggen fyra få åtna ganska mår i högre så just inläggen blev affärlig ja så kan ligga i högre nu så att vi vinstra bollen och här vi vinstra så vi kör i marschen att det kommer in i blev affärlig det så självon och blev sånt mer aggregat och så ju skapt för lite och ska skapa mer så skulle i nästa dist. Ja. Malspark till Wuching. Det kommer på mig av ett lärd av Paljanos. Kvartjens färd av Paljanos. Sören som får upp skalla. Klament. Där finner jag Marsten. Kapprenning vid Gerst. Ja. Här är Erling. Kvinkast. Erling är vondt som huvud i fyra kan man säga. Ja, Erling är öjliga stunder. Han kör öjliga. Han gör den är grått och är inte ord till det mesta. Han är stärskor och tjotor och ser väl och vilket minst är det då det går mackare till Atlan. Jag kan också lägga till att vi åt så här vi skålar till 3-8. Ja, tar fingrarna lövde in i point Arn. Point Arn har lök och nu ser jag att det kommer ett sprälla till från Tömmen här i Dysna skala. Ja. Månna tar bara snån. Men när jag finner Atna kommer han förbi. Är det Erling med den bollen? Nikolaj kommer i mitten. Palle Hannus. Ja, rörna finna Jan Marsten. Skottsrönt. Ja. Ja, en fin skottsrönt. Ja, han gör det för det som han ser ut att skulle göra det här. Ur vänster så här rönner vi högra bönja. Att curla han och gå om för honom in i hjörn här. Han får det dessutom att gissa Tori Filchbulten alla vägen och säger att hans ner. Hans nya talmeter med sådana som man ska vara. Vi hansar egen och lätt så bara. Lätt så bara snälla till. Ja, pura vandalist. Ja, men lycka till en gott och allop. Att få en så ungefär bulten iver till Jan Marsten här som blir. Det låter för att börja bli färdigt. Ja, så där. Sören av bulten in i fälten. Bulten kommer väl en fyra. Vi vet ganska kört att han finner omgång här själv. Nå, till Malsparken. Bulten vill ta fyra. Malsparken är så i. Jag spalt tror jag mot det där så att knowledge med Wuching och NSU och stövan är 8-0 till Wuching. Ja, Paljanos Fistra, Nikolaj. Men han Jörgens kommer i mitten. Så Paljanos. Börja fälter. Frisparsk till NSU. Ja, börja Per.
sinna finna Monrad. Kjemur Erling i middelen. Så Andreas Lava kan få køyra. Er det Jens Stindor, kjemur i middelen. Innkast til. Ja, det ser ut til en sånn som jakstrar og Wichinger tar. Trilla bulten vel i middelen nå. Ja, det er nok så naturlig her som man... Som man, ja, nästan må være, altså. Wichinger har vært sluttet, da skulle det hava, og forskjell ikke for nek, og en sånn skulle sin tur, men... Det spurte ikke om... Om en sånn forklare at sånn... Berge seg inn og gjetter ordentlig, og skapa noen nekker ordentlig støver, enn det som ikke være utgivet den chansen, den halva chansen, ja, gjennom Martin Morsen, är det skulle. Men jag finns ju sett Clemens Clement är sätter sig när han är tätt packar i mitten Atla och Erling och ta nöten hade så kört knäcken. Så är det han åtta boll nu. Pelle Hannos, men jag finner åtta åtta som jag kör i mitten. Ja, det onkel Lagarie som du vill ta fram om så är det under där. Ja, känns så är det trots allt åt en Fredsberg att han tar lite att nå ut här rum här som han är. Han röjkar också när och har också fria roll och blir det bulten då liksom närmast konstant. Vad ska man för Einar? Är Einar tar ju måste vill släppa det och göra det. Här är det ganska ta i inte gång gör vi så kanske man checka så mycket där och gå undan att någon annan löst den t-shirt att han typen han är. Men vad ska gör Lumes som så just själva nu till han driver bulten fram efter då. Och här är sånt för tåget här en Hans Paul Samuelsson till dem så är det ja, halvt och kändlig emot sig alltså. Så det ska vara löj hvis det är nästan mal inte kommer antingen från Sölva eller Åtna eller att det är nästan men det kommer ut. Jag har sett lite vett mål garantier. Ja. Jag vet inte om det här, men... Nej, det täller inte. Ja, bättre att finna klämmer. Klämmer till vi har plats här. Finner Åtna. Ich bin fast der. Ja, warte, hat aber schon Score drin, helf ja. Ich halte ja, da war ein Leck. Men ja, oft dann wird er sich auch für nach vorne. Ja, finden mal so sieht man da war Score und wer da hat die Onkel so war ein Leck so. Man hat das so utlaveret. Mit ein Leck. Hat leider die am Schuss. Ja. Det har lagt her i 6,5 minutter i 17.00 og støvende framvis 8-0 til Wichinger. Det var Andreas Lava som skorret til 80 minutter for hverandre. Så kjører vi noen tendenser her. Legger det NSO i mål 4 nå? Jeg heldig ikke man ser enda noen brøy. Åh, Andreas Lava renner det. Gjennom halvene. Så finner han Hans Paula. Hans Paula, skjuter. Oi. Oj, det är gott av Andreas Lava här för broderat. Man så ut att han är fair, vi har missat bulten. Ett för tvär, det tror jag fair där, men man känner så för bo i lugga väl och häver öliga mig för hans utlands Paula som häver ett öliga gott högra på en och också gott vänstra på en hästen lat till vänstra, men det var också långt att vi som stannar i hästvinkeln må bo efter att vi tar för hans bulten in till för mina stångsna fyra. Det sa vandra mig ut härifrån. Men vi var inte akkurat hos när det var, men det sa när ut. Så är det att han lanses med när ni vill säga det här. Så det kanske gör att han börjar in i nästa dus. Ja, det kommer du vara. Det kommer du vara. Han tar till dig ner. Nej, så är det en här. Bult nu. Är det Paljohannes som han siktar efter? Ja, det är nog Paljohannes och Paljohannes och Per och Clement och Kater, men det är ödfrån inte hans Jörgen som har akten. Det var inte ich. Nej, han färger. En chans att rätt, bara slunchen med fälten. Nej. Är det gäst? Där, och det är väl inkast längs ut. Ja. Men vi ägnar alldeles när det är större munrar om till inkast lilla hjörna till där vi sannsynligt längt in och cirka 5 minuter här som klämmer för att röna ett sånt. Ja, och här kommer bara slunchen med fälten. Så laser här för den som är. Det här är till Atle som färg. Sedan ut. Ja, och låter ner det här vattnet. Ja, han var kvar där färdig och inte är och bara kommer på ner här och han färs och expederar han ut. Ja. Det är ju inte. Nej, så är det öppnet. Så är det ena sen. Vi har den här spärsen. Ja, bara kommer på den fyra. För det högsta där. Nej, för att han får ut av första ett level på ett väl. Finner Nikolaj. Här kommer hans Jörgen i gör.
Ja, Hans Paule. Målner at det på den samme der. Fær Rutta. Finner Nikolai. Pelle Hannos. Ja, han blir snutter her til Søren som vinner balten av noen. Jens. Wishing I will have a fruit spark. Men da må han litt ikke visse komme. Fruit spark? Nei, jeg halte jeg hans for det var det at Andreas kommer sin dyr. Ska efter innan duellen och jag har inte gått för att ta han kommer nu gärna och läser kort och sinter kort. Men inte nämna till att helt helst jag protesterna var så. Så jag visste det här. Det ser ut att vara mer. Och en lag. Så är det Nikolaj av Böltenom. Finner Clement, åttna. Åttna, jag vet inte, finna Nikolaj Atter, här kommer Gerst i mittlen. Hans Paule. Ja, det lukkar til tendenser nu til att sutja att distan öppnas sig. Här munter Nikolaj Kullarstopp i köknum. Övut och Johanne var Hans Paule Ulla Fryer vid sin förbulten i rum. Så det verkar som att ta lösnar sig upp nu. Men så gärna är nötter att lösa sig upp och hinner. Ja, och det blir faktiskt sin mer spännande i banan. Ja, det samma. Ja, Rengstöva här mot Lava, Andreas Lava. Så vi kan sitta bulten och spela och till er åttnja. Kommer till en rattare Erling. Vi skal vante mot det sagt. En kastlende så. Ja, Bjørn Stjørdjan var på point Iron Hall og helt nå er 4-8. Ja, av skala. Ja, her er etter snur. Etter som vi leser og hører, det er mersens verdt hent at vi har haft en utskiftning på et Iron Hall og helt nå. Det er domaren som er utskifter til Neivan Eka. Snackar vi prestationerna gör att det är kjolden för domaren, men det är nog onker Skye som är här. Onker Skye som gör som sig här. Som görs att han fjördomaren som vi ofta nu understakar för rollen över, men det var det så att han måtte gynna att tacka till. Ja. Men det hoppar vi inte, det är inte allvarligt ändå samma. Nej. Så är det Einar i kassa, hessen ballen kommer säkert hållt in i fältet i ösnen. För Hagster här, nokon av vattnämmar. Och dessutom har vi inkastat till RSI. Det är två vuxingar som gör det lite grann. Det är att Gunnar och Gerst. Ja, det är Gunnar och Gerst, ja. Och det har varit två helt en ögonet på allt. Och det känns ut att det här var... Ja, Josh är någon annan. Eller annan än en. Ja. Så det är ut att Gerst är kommit. Han har kunnat upp att sitta. Så det kommer bättre. Och nu är det nästa kunde få ett sånt. Ja. Vi har spalt 12 minuter av 17 hållet till Örn hållet här. Och stövande framvis 8-0 till... Wuching. Ja, Einar vid inkastet. Nikolaj. Gunnar i mittlen. Snittan ut till Einar. Till ut till Einar. Rönnkinn lägger här Atle. Rottar. Ja, Jens. Först spalt attor till Monrad. Vi vill till Per. Per vill länge balt upp till Klamet. Nej, räcker inte upp till den här bulten här. Ja, det ser kört lite av Wuchinger spänner Alops på en sån där kvar. Jag nu väl ju. Det är så som tror stör. Ja, och man kan spela kvistgulder och sånt där. Tar här och dessen här som du har sagt för övrigt. Här som då vill jag ha vann och tar reagera så mycket för en så ungefär ett eventuellt mål. Och så ligger det också nu lurigt så en möjliga. Akkurat här på inte Arne, nog så gott spark fram efter från Per som var nervig att räcka klämmen. Det ska väl kunna till och trots allt nog så nekon undervände att tänka på att vanta mig. Så det är... Ja, bulten kommer upp hälften. Och som det är klämmen som är högstor. Nej, det var... Kommer att rätta Sören som... Sören får upp i en duell då, i klämmen då. Och hotna spark klämmen så vidt. Så utlade komma nog hars nio. Ja. Men det är inte... Hade ju visst att slå i hans förrunfär, så jag vant till att detta för att spela väl av. Ja, det är Otne som ska tacka sig av Hotna Sparsinon. Ja, bara kommer väl en fyra. Här är det Gesa som är högstra. Nikolaj Färg kör till Tamar, allt annat som är Wuchinger som... Ja, han gick bara ut. Ja. Så nu är Hotna Sparsk. Och här ser vi Hotna Sparsk. Blå vandrar mig. Till det är vi. Vi är så högre så är vi vinstra på den. Hotna kommer in. Skruvar in i målet. Och vinter ner till han vägen. Så det är.
han lägger. Det skulle bli gott tja åtna. Ja ja, och ta förra vem också vantar mycket och oh, här var det gaur, här var nok, var det klamet som var. Vi var öle vantar mycket till. Till klam bojen jag åtna innan hade jag klamet till. Till Johan. Till Johan lite nej. Malspark till Wuching. Kanske blir det så jag har gjort gott vi som hugger om jag skiftar här sitter en Petter Knutsen som vi där ser. Ja, han säljer det han Petter Knutsen som över som över också ett sönder för ju är och kom in så att det snar ju just väl. Så det var under Bojar, Andre och Jan Benjaminsen som är offensiv och kommer komma in där. Det gör spännande ting och så en väldigt spännande jag kan ju skorp om från tega mamma. Och vad det vi wishing går. En som att Jakob som kan komma in i höger så ju typiskt och Jakob Vattnamer Olsen som är er og hinna sjóna vinstra pointur og øyla agengandi og ja så das halve som for at stæva ballen on øyla vel arbeiði Andreas Arn ja oh han fer fruspark her ah helt non og til Jens som fer gult kort hetta kan vera vanda mykje støva hetta her er gott chans Paula hetta verður hans Paula og hetta verður hans vindur som han røyna fram på muren og han skorar ju frá alla í hans nær til 2-0 og møtur hans og Ironavik. Så öyla pointa Arn så att öyla väl arbeiði av Andreas Lava som ja, ja, det är gott och det. Omfram dessa boar som vi nämnde då, Samuel Jakob och Jakob som kom in i första tror jag. Här har vi så två röda, starka fyra, Jon Krossla och Hein Hansen som är då ett helt annat slag av fotbollsspelare som och de flesta är fan röra på sig, men första vatten är alltså Hans Paul som Atlas är ja, han gör det som han faktiskt är av vatten till att göra. Ja. Jag tror en ghost över att jag wishing you. Han har ständ röst när men det var nog hans Pauli. Men det är inte just det, det var hans Pauli. Ja, fyrte ballen. Oh! Ja, så var det 2-0 till Wuching. Jag vet inte, var han inne i Arden eller var det Gunnar som tackade till Mali? Ja, Vinjard om linjevägen, han reagerar på en av vägen och rönner om min och läckte Arden Gunnar skallar ballen in, så så hans Pauli? Hans Pauli är det som ja, ja, vi kunde inte se annan än hans Pauli i alla fall, så men det är alltså för några mål. Det är så att det viktigaste av allt är att det var ett mål och ett flott mål. Och hans Paul, han lägger han på muren här och han, ja. Till antingen idagerna in eller idagerna ut till hans sparskar. Han kunde sparska nästan tutsch ut på andra maten. Så till. Nu ska det jaxas. Nu ska det jaxas från Suiza Sujo. Till att få ett mål nog så tydliga. Och vi står inte, det här målet ska komma nu. Nu är det störst kvarter färre så ska vännen om näka som helst komma här så ska ett mål komma om inte förlänga det. Och vad kan göra? Och på att många tusen dörr går till att då kompakter och bara allt den så ut från färten så till han. Det är ja, klämt av bulten om. Och vi ser att vi ser nog när det är ett församt vi gjort nu. Det är Värnans Paulus som fick målet så. Ja. Det är ett sera verkmål. Som något att säga på inte är det som hans Paul är lite. Han är inte alltid lika känd gör långkor i fotbollssystem, men tar så att här här så stövna komma så är han. Ja, vi topp tre höjer. Det kunde bli en annan Göteborgare som nu färdaste klacksvigas då om Sonny Olsen som helst att han är. Tar det nog här uppe och inte att vara rätt men till här vid det. Ja. Så är frispark till henne så i alltid nog Sölve Vattnamar som för Gustkorst. Ja, Sölve för en härlig tackling och han var Monrad som ska ge Gustkorst och ge Gustkorst och vi vet ju att kan man är så onödigt rum. Det ska helst ju morgon Gust och han för Gust men alla går det men eller uppåt runt där så. Ja, då kan så frustrera henne så gärna rätt han för 2-0 i gött. Ja. Ja, ja. Det är alltid frustrerande att rätta vill. Ja, Per, vad vill du med dig? Jag känner fast jag är där. Sören som är förstra. Ja. Ja, Jens Rauer med här, men det var det här var också en skiva mål eller inte. Det minns mest om mina reklamer till Tolle Jonsson och sen det han skulle det är inte över en reklam för en briller alltid. Att han såst öliga väl han helt och han ska vara glad för att det var bara jag tar väl nog helt inte mer och frispark men Jens är ju en god kost och är en nekvärden så gör frustrerad för vant att han är den som är mest frustrerad över. Så det är en gott för att det är lunch i tjona som halta sig i 20 minuter. Så. Ja. Eller 25 minuter. Ja, Atle Gregersen.
Alltinn. Jeg vil finne Gunnar. Einar i første dag. Innkast til Klubbetsjink. Ja, han så ju sent. Är en trutcher som hit upp här. Tjena så. Här ska också hända. Ja, här är det då. Jag hade det är reglerna är så när det utlåt. Det var det för en revir. Ja, det kunde ju man trutcher hit upp sen. Annars är jag nog kort alltid då. Ja. Men här är det på Janne Jan och Andre Benjamsen då. Och jag kan ju skor på förnit då. Ja, Hannes. Ja. Salve renner fra Monrad. Ja, man har først sparket ut, så innkast til Wuching. Hannes. Wuching går spiller vel her, broderer seg vel, Jack and Ball, kjemmer inn i feltet. Ja, det er Sømmer Ekve som loftar, for Korbassen ut leien her. Räcka bort av såren och satt till som räcka. Per. Den går sänding från Betta Liv Leinar. Nikolaj. Jens. Ja. Så vi spiller vel her, som har spill her, fra Pelle Hannes, Røynesø. Vi skal også rundt. Jeg har ikke godt spill her fra Røynesø i. Ja, ja, men i stedet for at jeg har slått her, tar alt er perfekt. Og jeg får et formant faktisk døpnet, og tar akkurat timing til å lukke bedre, køre balten innom vergerne. Til klemmen til å bli handa ved når vergerne stenter, så tar du sjansen fyra fra større. Og det er samme som jeg klemmen. Jeg er ikke nøkt til å bli at jeg har gjort hatt av fire røyker arbeid, og alle planene er klare. Nå skal jeg bare ha balten ned, og så hender det ikke til her. Det är väldigt frustrerande att ta ett men vi tycker att det ger väl lite väck när vi kommer till näka, att kalla näka som vi vantar mig inte. Och akkurat nu ser det inte troligt att sådana saker och det ska komma från oss. Men löjnar tänker hända på bulten. Men det här ser mest tonkligen ut som att Stine är väldigt gött. Vi är väldigt gött, ja. Ja, frysparsklarna så gör gavar stövån. Och då, alltså det är så man får hela chansen där och Adam Fredsberg kan plera damit till att andra ting då andra folk då ting bättre än han så tar nog hans Paul Lewis gott jag till legenden så ända detta ganska dryga men ja vi får oss jump men det är snär som att det ska sparka här ju bäj klämmer då bättre väl då och Einar och Otten är som för att bjuda oss till ja så jag den så i framme en utskiftning jag marschen för ut Inchemur Peter Knutsen. Ja, det är inte bara. Det är man för man. Det är han som är under samma steg som jag matchade spalte och det här bröjdrisk konceptet på nära mat. Och spelen är helt inte så öjliga och det är törre då. Smajer och några skjuter och tekniskt styr och det är på nära mat en förnutsching kan man säga. Målen är att Peter är en tuttjör yngre och hur vi tar Arne efter fotboll till er en över framorskärande framtida utlägg. Ja, så jag låter mig hemma vad ska jag för längta på. Ja, det är det hästarna folk framför när det är fejen om och hinnas när det är men fejen om det men har det inte samma kvalitet som det här chans Paulin utan tack om det för vad så det. Ja, målspark till Wuching. Spalt 23 minutter her i 17. halvleik. Støvann 2-0 til Wuching. Ja, det ringte jeg sånn at hvordan du skal komme av trøyaturen, helt sikkert. Ja, her skulle jo... Oha. Ja, jeg vil takk, Laur. Det skal være mal til nok til 21, for det skal bli reelt blå et evne jeg snakker om i røver. Altså, så langt som heiter helse, så er det jo den ikke tro på det. Jeg skjønner 2 mål enn 8 mål. Men enn er jo... En håll och greit utland. Det är knappt här, så det blir väl till den. Men nu ska det lägga sig. Ja, alltså Jörgen Joros färre godskost. Han vet att han kom för sent innan Peter Knudsen. Ja, han är inte för sent innan Peter och teker så att han stäcker honom så. Och teker det här kostet och alla säger inte något annat än det. Så
Nu är det rörelse. Jag fattar inte, ja. Ja, nu så tjus. Ordla men allt där är Per som detta några lagt och det är Atlas som är spel här och öppna. Jag så sen drog gira och kan det ordna att förändra att kanske få att jag ska få avlängare för Atla och med att Henrik för skötlan av Lasher. Lasher är ju lik nog till att ta färra. Och snacka den lötto så var ju den att kölna med en att så här och att det är att allt finns där. Det sås man ju sjur där. Att ordna man så. Hatter utan Eva den bara som kommer och in i fältet där Einar. Jag finner på Johannes. Per. Ja, jag vet inte om han satsar kanske för en kvar. Per. Ja. Jag hade faktiskt att han förbereder mig rätt att han sa att han har bult över luften och Atlas står på ett framför och tar väl en gilt möjlighet att jag släpper Gera att det som gör det. Jag höll sig syndur på Atla utan på nästa mat Atla legend men men med Clement han är så jag syns att Örvus är stöd med hans första river och hälsar battle och hjälper upp att det är sin våld alltså ja klart om han säkert är akkurat lika irriterad och muslid som han är ja det har lagt halv fjärs minuter här av 17.30 stövan är 2-0 till Wuching först var det i 80 minuter var det Dias Lava som skorade i och så var det och jag undrar om det var Hans Paule vi gör någon otrolig verkrum för Spartan. Var han i Legendary? Ja, Live Legendary, ja. I Legendary och Nyrus var det så. Så färre han och Gunnar Vattnar man skulle checka stå att man var mal men i allt det att jag bäj vid och det var en och stadionsbyggaren och allt det som annars här var. Jag får inte vidare något sagt men det som han menade om dem Janna att det är allt att Hans Paule smått mal. Det kanske bara Gunnar som helst att han åt det. Ja, och det viktigaste med även är nog Vinjard Amme som är Elin är dammar ju hans oversyn som vi stannar och han rejk ut mot min på den vägen, vi tar inte. Men vi vet inte att det är goal line technology i Syrikut och en av Norrgat också. Men det är pjötsligt, som det är. Så gav Linjevär? Linjevär som då har suttit kram, så är det här nej. Ja. Så hade vi finnit väl Gunnar, som vinner fältet. Vad är oj! Ja, jag vet inte att jag kunde ändra. Sölve borde jag sätta han in och så är det den som gör som hon sparkar han in. Ja, nu bränner du då. Ja, oj, det är gott först görs till Rudi Höckro att Gunnar släpper Jöck nu. Achtan att jag var där ju öda till Vulta lite som hänt. Jag kom ju en 2-3 boy in och så pingpong känt där och han var inte för syna stånd som vi sa ut därifrån. Så det är närre 3-0 nu än 3-1. Ja, Hans Paule. Nej, han förlatt rum, alle. Och ju via Peter kom den så här några brötting här och en så illa det var bara man för man. Nej men det är inte näck ja det tar brötting näck. Han kommer nog bulten tvär för den nu och Longo har det något att just skottkast mot den affären så han är röda gå bulten men heter det näck vad ska man säga? Näck muskelmassa han ska jucka den för att komma förbi så vilka vägarna så tar vi nog troppolt i det men hade ingen. Han försvinner chans. En kastlänne så i. Det som är ganska mycket spännande är att det ser ut lätt. Jag är på 60 och kör röjligt av i Klagsburg för att få utgörande debatten. Och det är, man ser att det ser fötsen runt om bakom dig. Som alltid utom Josefla och dig. Hittar en äckf nyr i telefoner och har en mikrofoner som fortäller jag hur det gånger är snabbt. Jag hoppar nog på ett kvitt mål. Ja, jag ser ut annars runt en skott runt från Nikolaj Köldersdottan. Bulten kommer inn og hovna kjønns vi her. Einar som fester av, så er det Petter. Finner Einar aftur. Så er det nere her, rønner aftur å finne Petter. Kaster kjørtla og innkast til Wuching. Gerst kasta lengt. Ja, så er det Salve. Så er det Per som får sette av bøyen fire. Einar, Jens. Gunnar. Så ett lager fälter där. Jens, jag ska snäcka till att säga att Arna rycker ut. Nej, jag vill säga, nu behöver han två klipp. Det är en korg, men att det är
ja, isolera sig, jag vet inte om att det var nu näkt till gott kors, men han är ju en av stöv på ett år, eller fyra, en tusen mot sig igen här rösten var. Han rösten flesta vid det gott kors, så ja, han är... Han är vittlas, han är vittlas samlopp. Han kör för kört, kan du? Ja. Ja. Det är fruspars till Wuching. Det är Sölve som ska täcka sig av det. Slutar med väl, den fälte kvar högst där. Som räcker så far boxa ut. Ja, och Hape har lagt sig åtta i Gundadalen i Mödre Ape. Det är ganska en av som är spänning runt till att fjärde plåts i helgen. Vi skriver en stund. Ja, ja. Så länge som Hape vinner Svindis som det är nu. Alltså det är Alba har lagt det åtta för en lötts igen. Vi tar vinnat handisten och det helgen här i Klagsvik. Så är det ju bara trusti i Mittelhamnafällen och sån här allt är avtjande. Oha! Här var en öjlig gå runt. Lava kommer upp här. Helgen Jens väck och han får lycka fingrarna då, mannen. Som räcker. Ja, det tycks ju man nu bara spår en kusnäck för Wichiger vinner, kusnäck där Atlas har vinner, eller Tuyma vinner, eller Klara vinner. Det är inte spänt att han så inte kommer efter i hessen dessen och det är... Är det fallen du fått? Ja, det är viskar nästan så. En större chans att börja på inte göra en sån här ping-pong som ändå är på inte så innan och nu är det gå möjligt. Så lyser inte till Malen att få ett gott ett som Andreas så i hessförn skallar och efter hessförn är som räcker vid hånden men hessförn har nog näckat med i hånden som har bulten hur stort och tom, men det är... Till när vi tror ju noll en fight. Ja, bara som inte fällde, oj, här är Flöjde som är om här. Var det Gersp som är högst stor? Ja, här månt ju inte alltid Greger som skorar. Ta flera han om att rinna så i. Det är ju som förstått till att ha stann kommentaren att man ska vara, för man må klippta ner det så inte ganska. Ja, man har sparsklädd den så i. Clement. Pöl Johannes. Ja, finner Peter ut till Lottna. Ja, vad som kommer in i fältet kvar, Hackster här, Ort Foyer, Wuchinger. Betwell, finner Lottna, Artur. Ja, vad som kommer in i Månrad. Artur Erling, Fistra. Sölvia, Bölten och Tekna Nyer. Ja. Men så gärna tycker jag att Ulla frustrerar dig nu. Ja, det är just nu Ulla frustrerande att känna fotbollsspelare att vara attad för och vara en stöv att man föder att man kör för att göra snacka vittna. Det är näckvar annars kyla män som har gjort sporting ut i stöven. Så nu får det sig. Ja. Jag har spalt 31 minutter av 17 halvleje. Stövan är 2-0 till Wuchik. Hans-Jörgen. Ja, så bulten för ut och inkast till Nesoy. Och så stövan är nu att Wuchik och Kai vinner så är det ju tejpa i det snurr sig om. Men till fyra steg mot och Kai har alla sig matchbultarna kan man säga. Och kan även göra långt kommande ungefär vid större vinner och Wuchik inte vinner lite för en tappare. Så ta så här rulla. Ta så rulla blott ut för jön, miska blott mer än jag blott, men det är blott alla min jök. Ja. Det brukar stå rätt nu och jag kan ju med dem att det är nog snägg miska blå görs då i förjön som är då som att huxa så här att jag kommer skruva tog in och kvarter fram och lätt steg till. Ja. Nikolaj finner Peter. Vi såg att Peter har röjkat också mitt av här. Vi såg att jag marste var helst gjort i varen hon. Ja. Peter är naturligt mer en spelare som spelar mitt av vattnet och damer det väl bara bästa ner och inte går av vattnet. Men nu är offensiv utveckling. Ja, det är nog Jan som kommer in nu och det är Jens som förut. Han är samlad, han samlas här inte samman. Han har haft andra goda kors. Ja. Men här kommer alltså en offensiv läggare in, en unger högra pointer offensiv läggare. Jan Benjamin sen. Kan du gärna så nu, tror jag är värre nu? Ja, det är nog det att köra vi Einar och Monrad och och Per är väl inne och tänka sig att det sista satsen som är ja, det är nog det man ska göra nu, alltså också utan förstånd, men det här skapar oss en chans att vinna. Ja, och när han rönns det här lovar vi ett mest som tar i sättna lagar för gång, det var så en rönt, men det var pura vandalism.
Så tacka NSU Lino, du säger att du flyr distor till NSU. Vad är det som inte fungerar? Är det att avutsing är så mycket bättre? Eller är det NSU som inte färdigt tänker fungera? Hur vill du analysera det här till? Nej, jag har aldrig stått att länge att avutsing är bättre lika till det. Och hur pinget för mål har haft bättre chanser när det säger att och vinner, eller ständigt att vinna uppe på. Så här är Herr, and so you have another fine spellar middle to which you goes name and after the which you were better than you. And so you wish finch their fairly men or the same claimant which finch the stolen on scale but hand so very for ocean leader at never rent men the helch come till so neck och till tar männen som ordla mo och bara inte vis man ska ha chans så gott. Så det är och så över which you finch ett eller gott mål i point eight och annars över Andres Lava just as one. Som blir det general just score med den så. T-shirt är gött och syndrom med tja ändå så. Nej, det var inte nu man det är som damat och sånt här. Jag vet nu man vunnar vuxen gör man snackar om det lugga väl så det är det var ju lätt att det men vi såg ju att det var en gåan chans att åtna och det är ju bara en vecka sedan han skedde mot TP här och han fyller en upp i hjörna och han har haft en 2-3 sorg här och tar det för en rastrum nätet som rastar från Malle så det är med det bara det här, det ska ske. Jag ska inte lasta oss några näka, men det är bara en svår ödla. Svår ödla från dävren. Nej, tog mig något rätt här. Jag lagar här i Särsbudgeten. Stövan är 2-0 plan, så i helge är detta Ivestein. Det är det väl långa det, det är Ivestein. Men det är inte att det är inte att fyra sig att han så ska få 2 mål mot sig vuxiga vägen. Som huvud lätt så lyd väcker det, kan man säga. Så det ser ut till att det är vuxingor som ger det här svint att ta kunder för att tänka fast i kvar med torger och av allmänliga sojer här norr. Ja, tar sig att det är så tungt att ha en applås. Ja, nu är det Jaunlöker i Gundadalen. Nu är det AP Jauna. Är det en lövlinja? Ja, det var det väl. Det är så inte nog. Jaunlöker till AP det och en sigur till skala mäster att det är touchstyr jag bor med. Så det är så ska Patrik Johansson skåra ett mål. Så, ja. Han är med skåra mål och han är han så grått toppskytte jag då han hade en konen på en och han mycket mål nu. Och hur går vi tar? Fyra tar det som jag säger. Men AB här alltså kan komma där på 13 steg att nå för ju det står det här. Taska då eller någonting av vi taska ge var nack annan då en grej ny utbildning. Det gör det. Men det är smarter för hoppe. Ja ja. Tar vi det nog så nu klaxo. Det här är ja, jag vet inte om man kan säga att mal kostar miljoner, men det är nog en av frågorna att omrockna till första kronor, Djevren, Europa går blota kajna, halva är en miljon och visst så kostar en halva affärast och plus det här är gott upplevelse. Så ja, att mal kostar ganska netto en miljon plus ett gott upplevelse. Det är, så vi hoppas det var gott. Ja. Men det är inte livet än, alltså. Sexet är trobladet distrikter än, men men HB ska vinna AB i Gundadal hvis de skulle ha inte inom upp 6 till väl inte diskussion. Men det kunde vi lukta HB att färja just ett hal och finna mål. Ja, nu snackar vi om prestationerna till NSOI. Kan väl du säga om Wuching? Alltså att ja, kan du rycka? Han var också med rycka. Tar förra 2-0 i hemma vettel. Oj, jag bara till förra stanserna. Wuching har skapat vi skapat över då ju lite väck ja nu går det så en väck det skulle själva oss näkna trycka det var schysst alltså det måste gässa en hackstor så annars är vi skulle skapat målen än så vi har finnit två fullmål två olympiska mål men två gåmål på första matta och hur blir det sitt bättre än så vidare det är nog en affär det som till det outjande tingen ja. Så man var nog 2-0 till TP i ena fjärna och nu är så 2-2 och jag får svär att hör. Det var den där sommarfjärna som jag snackade om. Det var riktigt som Lune. Sen drar jag över dem till här. Kjallt om vi färre vet jag för ja, det är ganska det. Det är ganska det som fick det upp. Luka det upp. Men det är inte givast i det här är så. Här har jag sett ut att Karl Lötchen och Jan Ellensgård har skåret innan 4 minut. Så från 2-0 till 2-2 och det här är det är pura Luka Mijia. Så fyra. Jag känner sig för att så han inte glad för att här. Det var inte att han är glad för att så lite letter. Han har övertagit lite mål in och måste slå 2 på en så vet jag inte. Men som för Kapitjna skilt för de andra en tvåra folk och fullfrigare att pura lugga mig men på ett eller annat mat är det hevet också att säga att gå ändra den kampen alltså. Det är
Det är Nacka tacka vissa tar man för gång efter ta när för när. Ja, och sommar skulle ge vart och sommar skulle flytta och sommar skulle komma till och fra och skifta vänner och vilka tenter och så allt det betydning. Man vill ju gärna göra det så gott som man kan. Men som sagt ju annat är inte att ordentliga hissa sig upp om att ändå nummer tjej ett lotta eller sex eller tjej eller så. Det ska man väl välja. Ja, då ska man gräva djupt. Ja, jag går 5 minuter efter att lägga här i Sarsbergeren. Stövan är 2-0 till Wuching. Först i 80-onda måtte vara Andreas Lava som ska lägga i bulten in. Och i 80-onda måtte vara en perla under frysparsen från Hans Paulas till 2-0. Han har kämpat manliga till Lava med honom. Han vill inte snacka om det för alla. Han är också ensam med honom. Så då är det som så var. Stefan Fnallna, ja, av första parketten ändå, jag suttar, han har på ett öjliga hörst. Han är ett öjliga, speciellt fenomen han är i förbatt, han är öjliga kraftfotlar och behöver öjliga mig och ränner kött och är robust på alla matar. Jag har haft ett sådant problem vid stabiliteten, alltså att han spalt sig den här kvittestru i träck, tror jag att han har haft en kvar imiska skriar. Och det är ju så sammanhängande utanför sånt, hvis det inte är värre så är han helt säkert värre än eller tog igen det lagar ju inte för sig landslinjen. Han är väl nöcker element för de spelare som är då som är öjliga ja där är spurskompetenser som är öjliga ekvistliga för sig förlåt. Han är bombe stark. Minst han från som han är ju öjliga gammal men han har spelat vänningar just mot LF här han var vi och tar han vi igen 15-16 år lock short alltså. Vi helt att det skulle sätta den unga mannen på plats. Det var akkurat som att renna ut en betongmur alltså. Så jag vet. Så jag berättar att det var jävligt. Ja. Nej, han bara menar ju antar att de möjliga ständer tower för under. Ta så det vattnar, så det vattnar mer och. Jag bara menar, åh, det lukar vi av Petter här. Så det blir Andreas så kommer Lorvel då det. Kanske inte ordentligt angående, men nöcklar undan angående då. Det var det röjla tojande fyra på Chicago. Ja. Läcker en här är det Gunnar Vattnamar som är legendär. Ja, Gunnar Vattnamar i Tyska. Sölden av Svartatlande är och han lägger sig ner och hälter om bajen på den matan som han ger till man över krampa i köket någonstans under oss. Och det ger sig att Jakob Vattnamar också kommer in i Steinfjord. Säkert Steinfjord han bara. Ja. Ja, Ramondra tror han har hjälpt honom. Ja, man hade lite lämnat ut det som inte kört där och det här är Gunnar Hanne. Han gick nu 20 galt när han kom upp alldeles, så det kan vara att man hade presenterat honom på hemma. Ja, till nummer 15, Jakob Vattenhammar Olsson som vinner. Och det här är bara man för man, tar det nog större, tar vi till brödingen här. Nej, det gör det nog inte, kört om han kommer in och ett plats som man kanske inte lyckas vänna vid som åkte annan. Han är nog på längre banan är det nog äldre som han hos Hannes Jakobsen av vänstra backe. Öyla Schouter och Agenga det man kan hålla sig spela så tog ju mot några hästplats till stämmen vi men han är inte lugga vän vi hade på oss som offran. Nej, tog ju mot rätt där. Ja. Ja, vi kunde ju ordla hvis vi skulle trycka på det som händer så innan så har jag på 60 Jana Theodorsen och Marfer och Jana Klaxvik så. Ja. Så är spännande och jag tror. Nej, här får du. Så skott så klarar du rutan ett par brottna till lucka vi. Jag sitter tror jag spänt det wishing goes in där. Är för master mundo brott in locken det så det var också tror lite vidare kvar här för nacka. Ja, hetta gjevs så spenning og jastur effortaltna, mot jag sagt. Så är bara stor bära, så är det tveist i månne och så ska knappt bära ett kicks till Jack Hall, ja. Alltså Kai kan täppa i Arjun. Vi får klappa det. Och ta kunde inte täppa, ja. Ja, hemma måste vi också täppa där inte. Men alltså i fotboll kan allt hända. Så långt som Butcher kan hava täva undan. Butcher vinner det och nu blir det ganska tveist i månne, tar vi åtta matcher som skor i åtta försalt, ja. Och på det tog jag och jag det är att frostövans mellan HP på 60 då är ju Östen framme i 60 som du nu va. Och det här var en dag här HP hej AP hemma och här på 60 då hej Kai Klaxvik så det är ju katastrofalt för HP.
Ja, det sutlar en så gärna här packa samman här helge. En så gärna här packa samman till halde ett sånt när jag låter sig inte här just. Så jag nu konfirmerar det så är det att det är åt man fler som över 2 minuter och är inte jävna. Ja, tar ska spela här nästa för. Sex ska spela här gött nästa för. Tar kontor till att anta vi watching. Ja. Ja, passar ni fast det själva. Vad sen då? Einar och Bastion. Ja, det är ja, det är gott läge. Det blir uppåt det bättre nu. Läge gott då. Det är ofta gott att man vinner. Det är läge är nog så det är nog så tydligt det samman med mitt lag så är och så läge. Ja. Ja, vi kan inte statistiskt så tar det att man kan för att gå break för. Ja. Och här är tojen vi är affären här är men igen en minut efter så tycker jag att domaren har den har lagt att rätt. Här är som vuxinkor som vill lite ande. Än så gick jag nu till tre plås. Skulle du jakta andra plås, måste du ha det i färd. Ja, vi har sen ösluten halvdje en. Det var tjejst i mittlen som gjorde på 60 och så är det sikkert 60 nu. Och det kunde nog vara tro i från på 60 dagar, men så har vi den nästa färd. Men så har vi den så i det sträckte mot Rappi och Bjotts och Schumberge. Berge matematiskt och allt är färd nyår. Så tälde du inte stöna någon, Han har grejat under brons och mästertlarna så i, men helt inte mer än det. Och pass... Oj! Nej, det var offside, men det var... Oj! Men det var lava som la... Jag vet inte om han la flätor. Ja, först är kung-fu-smärsk under Malmö här, men... Ja, först var det bara pura ögna i oss från världen i allt. Det har blivit lätt att ha chans att köra. Och så kom ett inlägg från... Jag vet inte om det var hans pad eller vad som floatade han flott in vid vinstra och i helt en löta bulten för mål av Ekner med och hon ska komma en lörv kikor flickvans i luft när och det sa vi läge mister Bildas. Så men 2-0 framvis och tog in i affära lite mer in. Ja, tog in er färden. Nu ser det ut att Abbey och Laxi 8 i grund av det eller? Ja, detta må vi lugga på vi i armen, men visst det är så är Så är stadväck matematiskt möjligt att göra det va. Vi ska så klara det så är det fantastiskt. Ja, så är det. Bästa räddningsaktion öppen fotboll det kanske i nökron. Åtne, oh, point a gesa. Ja, så är det något tryckta nu är sen dör. Ja. Det är ju en fadesa för hoppet visst det händer rätt. Att affära tjejst i att rum på 60 och det och terpa mot det. Alltså inte ringt om appen, det är som man säger det här. Men att du jackstrar ett Europa-kupplås och det är en hemma desto mot en liga som faktiskt är färre nio. Och kommer fram om, tar vi 20 mot rätt och är hemma väl. Ta terpa du bäsch. Och det är så att det är terpa. Ta kan akkurat jag säga att kväck vår sig och gör, men ta vinner man, bankar mat. Ja, det var det Lava som, Andreas Lava som gör det. Frusparkan fick så guldkort för det. Ja. Så tyska att domaren har lagt att rätt. Ja. Nej, det har varit några skiftningar här. Alla tror jag måste ha rätt, domaren. Ja. Det skulle så bli en minuter efter. Frusparkan är så. Det är en härslagt i dyster. Det är några guldkort. Lars, hur ser han lagt den dyster? Ja, för det första så har det inte speciellt här dyster. Och Lars har... Det var lätt av väl och inte hur det är väl lite dramatik och han är väl han helt lite dramatiskt som han skulle ge. Det ger det om han skulle men så lägger Lars det skulle han så det är så det blir en roll det strävar ju kul hur det är en ton bättre att kalla alla tyna och hur störst nog så inte sälja prangande men det var störst tryckte motorn cykel och få att han säger in och då få att det ursligt i Klaxvik som ojmat att det kunde bruka som ger att det stadverk är i spel och tar skulle bara ha en möjliga ja så flöjt där domarna och Lars Müller i försvinnast för det som ändå är så 2-0 till Wuchingö möter NSOI och 18 mot vart Andreas Lava som skårar och i öjnden mot vart hans Paolo vid en här Perlöjn och Frysbärsjö som smäckar bulten i evilagjärn in Helge, jag måste spela den där spårningen ofta att jag snackar med till männen mot Dröntjön var det här vi såg här idag? Nej, det var inte själv det alltså det var så stor ivermatch Wuchingö var det som du bättre och NSOI prövade så vitt
og ja, så watching for a mile mother la for mile illegal in that there and should be med jag gör som så så nej det är alltid kört man kan säga men men tar var bättre och tar och det är hon alltså så att tar Atne och Atne Fredsberg och Atle nu hålls för att han har distan och gröna shaft om tar för touch mot sjön var ju en hotnat och sån så snart ska så ska fotboll till vidare och heter så här Tacka kött samman om helt 2-0 till Wuching. Här har han sätta fingrarna. Wuching går bättre och vinner uppe på Borg. Och 2-0 är en god mynd av dessen. Och Mörsterhöjde är inte avgjort än. Så Wuching är framvis vid i Mörsterhöjde. Ja, ta ett annat händer som ta ett annat händer i Klagsvik. Och ta bara 2-1 i månen. Så händer det att säga sig först i nökrum för att säga. Utmärska, vi får tacka för åkken er John Andersen och Helge L. Petersen er i Sarsbergeren. Distrenda är alltså 2-0 till Wuchinge mot Rennesu. I 18 måtte var det Andreas Lava som skårar i. Och i 18 måtte var det Hans Paulus som sätter balten målet till 2-0. Enda lyssnar 2-0. Vi tackar för det.